Hej älskling, du, jag är ledsen men jag behöver jobba ganska sent ikväll igen. Jag antar att du ändå är hos din bror och kollar på matchen, eller hur? Svantes tillstånd, det är ingen förbättring alls. Och vi tog beslutet idag, till slut. Jag vet att det är rätt sak att göra, men jag kan inte hjälpa att känna att jag har svikit honom. Efter allt som hänt. Vi kanske kan prata en liten stund när jag kommer hem. Älskar dig.